flyga Operation Lost Cargo som jag har knoppat ihop. Här har ni lite en intressepunkt. Det är faktiskt en riktig bild från den riktiga hamnen vi ska operera kring. Som vanligt då, streaming kan förekomma. Tänk på vad ni säger. Och säg ingenting som jag inte hade sagt. Översikt då här. Här kan ni titta lite vart de olika flighterna startar och de olika intressepunkterna. Men där är det då. Det är alltså i framtiden här, så det är 2026. Det är juni. Det är lite tidigt på morgonen. Bakgrunden till operationen då. Sedan 6 månader tillbaka har Syrien ockuperat området kring Antakya-regionen. Kring på Turkiets södra spets här nere då. Turkiet har efter misslyckade förhandlingsförsök åberopat artikel 5 i Nordatlantiska fördraget. Därför har operationsgrupp NOSIG omgrupperat till Cypern samt Adana-provinsen i södra Turkiet i väntan på alliansens kraftsamling och förväntade anfallsorder. Situationen har dock ställts på sin spets då det framkommit att Syrien under natten intagit Iskudunhamnen här och kommit över en last med plutonium som är avsedd för kärnvapentillverkning. Vi vet inte hur Syrien planerar att transportera tillbaka det här plutoniumet. Dock har det observerats en markburen konvoj från hamnen och en till havs. Så, övergripande uppgift då. Operationsgrupp NOSIG ska lokalisera och neutralisera båda konvojerna. Samt tidigare läggare planerade anfallet mot SAM-system och andra vapensystem i och kring det ockuperade Antakya. Generell info här då. Om ni är sådana här fetingar på läsa metall så kan ni läsa där. Men det intressanta här är att det blåser ganska kraftigt. 31 knop per sekund mot 240 tror jag det blir. Precis, mot sydväst. Vi har lite moln på 12 000 och lite på 22 000 mitt, så inget speciellt. 25 grader varmt. Ni ska ha alla kanaler förprogrammerade. Förhoppningsvis fick vi in så att Shell 2 funkar här också. Den låg vi in precis här innan. Vi flyger från två baser. Incirlik 261, kanal 3. Och Larnaca 262, kanal 9. Där har vi Fredrik som hjälper oss med de två kanalerna som ni kan vara på. Då så, övergripande. Colt 1 och 2 ska slå mot fraktfartygen, fraktkonvojen. Sen har vi ett gäng kapp med Cowboy och Viper och ska se, faktiskt tillsammans med Pontiac också, va? Precis. Som startar på båten och Larnaca flyger upp och upprättar kapp här. Vi har lite Seed, Python och Ram. Och sen har vi en hel del kas från Stingbore, Dodge och Chaos. Så ser det ut. Några generella frågor på uppdraget, annars går vi ner i detalj. Inget så? Nej, då så. Colt startar här nere i Larnaca, flyger upp. Ni har en beta här på spetsen på Cypern. Över land. Sen så finns det en punkt M2 eller B2 är den ju. Ni får göra om den. Här ute någonstans. Det är ju ingen exakt punkt på var fartygen är. Ni får fram och lokalisera vart de är. Och sen så slutbas på Incirlik. Här. Jag kommer säga här många gånger. Men notera att flygen in här över så finns det mycket samsystem även längs kusten. Så förslagsvis flyg inte in över det innan ni har fått klartecken att det är fritt. Så här ser målen ut. Det är folk som har fotat med mobilkamera från stranden här. Det ser ut som det är 3 fartyg. Vi vet att de fientliga fartygen ser ut så här. Den övre bilden. Det finns även fartyg i området som är av neutral härkomst. Skjut inte på dem. Så positiv identifikation innan ni attackerar. Frågor, Colt?
Det var inte jättemånga, men vi kanske fick in några fler. Nej. Det är bara att leta upp dem. Och de är ju på väg tillbaka till Syrien, så ni får försöka räkna ut vilken väg de tar. Då ska vi se. Då har vi kappgänget här då. Cowboy, Viper, Pontiac. Startar här nere i Larnica. Upp till hållpunkt 1 i väntan på Open Sky. Alltså att samsystemen är bekämpade. Och sen har ni ju 4 stycken punkter här inne. Ni får upprätta och fördela mellan er hur ni vill upprätta den här kapp. Men vi ska se till att sätta en kappslinga här så att vi hindrar syriskt flyg från att komma in och motarbeta oss när vi jagar konvojer. Landa på Insrylik. Frågor om kapp från kappgänget? Nej. Inga frågor. Perfekt. Hade vi någon som flög i Sting? Jag tror det är tomt. Ja, då. Lämnar vi dem därhän. Vi klarar oss utan dem, hoppas vi. Bor då. Ska starta här på Insrylik. Gå ut, det ser lite konstigt ut här. Men vi går ut till hållpunkt 1 här. Väntar på Open Sky. Sen är det primära målet att gå in här mot hamnen och försöka lokalisera den här konvojen. De kör ju antagligen tillbaka till Syrien. Vi vet inte riktigt vilken väg, men vi får försöka hitta den. Och sekundärt är ju sekundärt mål är att hitta andra vapensystem eller trupper i det här ockuperade området. Och sen så har vi en här steerpoint som är vid syriska gränsen. Vi försöker, det gäller samtliga flighter, vi försöker inte flyga in i syriskt luftutrymme. Då kommer vi att ha det jobbigt. Och så går vi tillbaka och landar i Insrylik. Några frågor från Bor? Verkar lugnt. Dodge of Chaos. Ganska likt, men startar här framme på en farp. Jag lyckas rycka fram så här långt. Samma uppgift. Flyg in. Lokalisera konvojen. Neutralisera. Efter det. Leta efter andra vapensystem i området. Här är det ju ganska smart om ni tar skydd av de här Nurbergen. Håller det lågt. För vi vet att de har framflyttat samsystem på andra sidan här. Så använd bergen för skydd innan ni hör Open Sky. Då kan ni kliva över och gå och leta på andra sidan också. Efter att vi har bekräftat neutraliserat konvojen såklart. Frågor Dodge Chaos? Nej. Perfekt. Så här är lite för de som flyger ska jaga den här markkonvojen då. Återigen, folk som bor nära hamnen här har tagit lite mobilbilder. Vi ser att det är en konvoj med lastbilar. Vi vet att det finns T-90 inblandat också. Det kan vara annan eskort. Det här är den informationen vi vet. Vi vet inte hur stor den är. Så det gäller att vi ser till att vi får tag i alla mål. Då ser målet, eller konvojen, ut vad vi vet i alla fall. Sen har vi Python då som ska agera seed. Startar här nere på Larnica. Flyger upp. Ni har samma breakpoint så att ni vet vart ni är någonstans. Men ni får väl flyga hur ni vill bekämpa. Men ni har samma steerpoint 1 om ni vill. Gå in, neutralisera SAM här i Antikyra-regionen. Notera här, ni behöver inte bekämpa SAM inne i Syrien. Vi ska försöka låta dem vara inne på deras territorium. Men vi vet att de finns där. Men i den här regionen ska vi bekämpa. Rapportera och samverka med RAM. När ni anser att det är Open Sky. Så att vi andra kan komma in och leta. När ni är färdiga med det. Om det finns. Ni blir färdiga direkt. Kan ni om ni vill gå och ladda om. Eller om ni redan tar med er från början. För att fortsätta att köra DID. Mot de här samsystemen i området. Vi vet inte vilka samsystem det är, så ni får vara lite flexibla på vad som dyker upp.
Frågor? Nej. Tydligt. Väldigt trevligt. Ram väldigt lika, men ni startar på fartygen här borta. Återigen är samma styrpoint 1. Här finns det ju också, nu har jag inte lagt in debriefingen, men det finns ju en shell här som ni kan tanka. Som går någonstans, någon slinga så här typ. Om ni nu ser min pekare. Återigen, vet inte riktigt vilka sam det är. Ni får vara lite flexibla och bekämpa ingenting in i synen. Frågor, Ram? Nej, det är lugnt. Bra. Lite så här då, förväntat motstånd. SA2, vi vet att det finns SA9 med M-pads, andra SA-system. Vi har sett T90 på bilderna. Kan finna andra beväpnat fordon. Vi vet att Syrien förfogar över MiG-21 och MiG-29. Så om det kommer någon respons eller rapid respons, är det väl det vi kan förvänta oss. Kom ihåg att benämna er i multiplay-menyn. Första bokstaven stor, rätten smått. Klarar vi det? Se om någon inte misslyckas. Här är ni fritt. Ni får lösa uppgiften efter hur ni tycker det är bäst. Inga begränsningar på vapen. Ni får använda allt som finns till er förfogande. Frågor? Min klocka är 12 över. Tänker att vi ses. Ska vi säga. Nästan 20 över. Behöver ni 5 minuter? Eller klarar vi oss på 5 minuter? Kör 20 över. Vi kör 20 över. Server startar 20 över. Men det är ingenting som kommer igång förrän 20 över. Så vi kör samling 20 över med flight leads i ordersalen. Tack så mycket. Se snart. Tack, tack. Ja, hallå. Var det du som tipsade om den där Rescue Dawn? Eller vem var det som snackade om den filmen? Ja, jag har hittat den. Nej, ja, jag tänkte på kolla om det var den. Men det var ju han, vet han, Christian Bale. Eller vad han heter, Bale. Men den verkar vara en bra film. Den har 7,3 på IMDb. Mm. Det är Werner Herzog som har gjort den också. Du vet den här. Gumma snubbe. Ja, yeah. Ja, det är lite. Vi kan försöka köra att vi är seriösa och delar våra spis och sådär. Ja. Vi kommer att ha kul ikväll om ni inte har hört det. Stick har gått på hårt med whisky redan. Det här kommer bli bra. Whisky och morfin dessutom. De mjuka värdena. Precis. Ja, men det är inte som att säga de mjuka värdena. Jag vet ju kanske lite för mycket av vad som finns och vart det står och grejer sådär. Men det kan ju flyga först. Men vad tror ni är bra beväpning? Ni får väl tänka lite så får vi. Alltså det var en satans vind du hade lagt in ikväll. Ja, det blåste till helvete. Nej. Och ska man ta kluster, visst måste man ta 105-erna då. De är ju vindkorrigerande. Ja. Ska vi slå på fartyg? Nej, fartygen ska vi inte röra. Nej, det var väl fordon. Ja. Fordonen ska vi hitta. Ja. Mavericks? Nej, det är ju kvant. Det är kvant. GBU-12, de där raketerna som är laserstyrda, va? Mavericks, ja. Ja. Just det. Ja. Ja, det är väl lämpligt. Frågan, ja. Ja, men det blir nog bra. 6 Mavericks och lite hydrar, ja men precis. Heter de hydrar, de där laserstyrda också? Just det. Är de som har AP som vi ska gå på?
Skulle vi ta båtarna, då hade det inte funnits några båtar kvar innan när Colt kom fram. Vi kan ju titta på dem med podden och bara, ja, där är de, nu går vi och smäller. De måste ju ja, men det är ju inte vårt problem. Eller? Nej, det är ju för sent. Det är sant. Men du sa att vi skulle kolla på någon hamn i Skinderun. Vi börjar väl ja, precis. Så alltså, själva stölden av plutonium har ju hänt där, så det är liksom händelsernas centrum. Därifrån har det gått en fordonskonvoj och en havskonvoj. Okej. Okay. Ja, men perfekt. Så det är konvoj vi ska på då? Vi jagar landkonvojen, ja. Precis. Okej. Okay. Primärt. Sen finns det annat att jaga också. Ja. Hörde ni att servern uppe? Ja, men redan. Det var ju bra. Marktrupp? Nej, ingen marktrupp. Alltså... Mm. Nej, inte till fots finns det inte. Nej. Ja, men kan jag se. Du ska få jaga Ahmed. Han har sandaler och springer nog bäst. Precis. Som sagt, sticka tag till whisky. Ja. Ja, förlåt. Kanske du streamar. Nej, jag gör inte det. Jag känner att det här var tvungen att göra en pudel. Jag streamar inte heller. Nej, precis. Men du hade kunnat sagt att du gjort det. Jag hade trott på det, Galle. Men jag spelar in. Ja, precis. Ja, det gör jag. Ja, perfekt. Jag har redan uppe. Det var bra. Nej, men jag mutar strax när vi hoppar in i planen. Så kan ni säga vad ni vill. Ja, fan, alla kom som en annan. Han tog bort sig precis som jag. När jag pluggade till lärare så hade jag en kille på lärarutbildningen som var från Irak, mattelärare. Han var ju lite äldre än oss andra. Så var det väl någon fest vi satt och drack lite. Complete.
pull up. Altitude.
Banker Raider check 243. Zerlik Tower, ready to check. Land and clear for meet. Ready to get fired. Tower for 8-1, radio check. Radio 5.
wheel chocks. Copy. Wheel chocks are now removed. And Larnaca, all stations report when ready to come here. Not sure, I think Larnaca is on another frequency. Yeah, sorry.
Zurich traffic, 484 ship, ready to taxi. Four eight, taxi to runway 05 via Delta and Bravo. Delta Bravo, runway 05, 6.
Strategic Tower, Bore 8, holding short runway 08. Bore 8, wind is 3-1 knots at 5-8 degrees, runway 05, clear for takeoff. Clear for takeoff, 05, Bore 8. RAM 6 from Fighter Control. RAM 6. When airborne, contact Fighter Control, control with RAM 6. 2-4-3-4-8. Control to ship, 1 second, 901, runway heading 4500, climbing 5000. Redmaker, radio check, 243. 1 second, 901, low, check. And fighter control to ship, 1 second, 901, runway heading 5000. Pontiac 901 radar contact cleared to proceed to AO. Clear proceed AO, Pontiac 901, request for the climb. Pontiac 901, what level do you request? Request 300. Clear to flight level 300, Pontiac 901. Flight level 300, Pontiac 901. RAM 6 4, do you read? Fighter control, RAM 6. RAM 6, fighter control, radar contact. Fighter control, Bore 8. Bore 8, radar, fighter control, radar contact. Go ahead. Bore 8, proceeding to Airport 1 holding. Step on white holding, Bore 8.
Zodiac 901 when ready for tasking, contact Magic at 252. When ready, Magic at 252, contact 901. Python 5, RAM 6. Hi, RAM 6, this is Flight Control. Python 5 is just airborne with about 1 minute and they will be on this frequency. RAM 6, understood. Please relay Rolex minus 5. Confirm Rolex minus 5. Rolex minus 5, confirm. Roger, Rolex minus 5, I would relay. Python 5, second. 2, 3, 4. Python 5, 1, 4, check at 15, checking in at the south coast of Lion Alpha on Unruh. Python 5-1, this is Flight Control, radar contact. I have a relay from RAM Flight, Rolex minus 5. Rolex minus 5, Python 5-1.
Dags kunde gå. Ram 6-1, Dux, thanks to you. Flight control, 4-8, anchor at holding point 8,500 feet. Flight control, roger. Ram, full, duck, duck. Ram 6-1, duck, thanks to you. Ram 6-2, Spike, 29. 4-8, Spike, Mig 29. Python 5, Spike, Mig 29. 6-3, Duck Duck. Ram 6-2, Duck, time 2. Ram 6-1, Duck Duck. Flight, for your information, there are 4 enemy contacts in your area. Fighter control, round 6-1, we are aware.
Ram flight, if able to fly westbourne, I have a contact in your area also as a gap. Ram 6-1, bugging out, 260. Bore 8-4, bore 8-3, turn right heading 360 to evade enemy fighters. 360, bore 8. Ram 6, are you able, question, are you available for air-to-air mission? 6-1, unable. Ram 6-1, you have one enemy at your 7 o'clock. Ram 6-3, you have one enemy fighter at your 12 o'clock, he is close. Ram 6-4, one enemy contact, heading to 8-5, 4 miles, Angels 2-6. 6-4. Python 5, one enemy contact, heading 0-3-3, 1-4 miles, Angels 2-6, fly heading 0-5-8 to intercept. 0-5-8 to intercept, Python 5-1. Be at your 1 o'clock now. Correction, 11 o'clock. Bore 8 from flight control. Bore 8. Alright, you can resume all navigation to target. Resume all navigation, Borey. Ram 6-3, affirm. I'm in, roger. Python 5-3 Fox 2. Splash 1. Ram 6-3, fly heading 250.
250, Ram 6. Cowboy 3 from Paddy Control. Cowboy 3-1 here. Cowboy 3-1, are you available for air-to-air transmission? Cowboy 3-1 available. Alright, we have one target heading 09045 miles. He's cold now, but keep an eye on. Copy that. Fight control, fight to fight 3. Vänta, fight 3, god. Vi har tappat två flygplan, 1 och 2, så nu leder jag Python flight 5-3. Right, Python 5-3 leder uppåt. Och vi fortsätter mot våran T.2. Ja, fortsätt mot T.2, just nu är det inga hot i den. Inte luft eller Python. Python 5-4, Magnus. Cowboy 3-1, roger. Flight control, contact 901, Singleton F-15, Angels 22, inbound waypoint 1. Contact 901, flight control, radar contact. Python 5-3, Mike.
Python flight, caution, I'm having four unknown targets at your 3 o'clock to the east, 60 miles away. Copy, Python flight 3. Har du någon jakt att skicka från? Cabo 3, är ni redo för jakt? Cabo 3 är redo för jakt. Cabo 3 är 4 mål, riktning 08-0, 98 miles, Angels 120 hot. Copy, 08-0. Cabo 3 är flygriktning 090, finishet. Python 5-4 Magnum. Python 531 target heading 160, 17 miles, Angels 150, hot. Python 53. Python 53 Magnum. Cabo 3, one target heading 085 for 3 miles, Angels 100, flanking left, report radar contact. Report radar contact, 10,000 feet, Angels 10. Actually, Cabo 3, 4, fly heading 085 for further targets further away. Python 5-4 till samtliga open sky, vi har beskjutit 4 SA6-system, bekämpat 3 hittills vad vi vet, 4 är längre bort och förmodligen kommer att träffas när som helst, open sky. Python 5-3, splash 1. Python 5-3, fly westbound. Westbound, Python 5-3. Cabo 3, fly heading 085. Cabo 3-1, SS6, missile on me, so evasive maneuvers. Roger, when able, proceed heading 085. Cabo 1, copy. Pontiac 901, when ready for tasking, contact Magic at 251. Confirm 251, Pontiac 901. Correction, Magic at 252. 252, Pontiac 901. And Cabo 3, when ready for tasking, contact Magic at 252.
Number one, ready for a new heading. Enemy target. Cowboy 3-1, fly heading 085, contact Magic at 252. Fighter Control, RAM 6-1. Fighter Control, go ahead. RAM 6-1 checking in, bullseye 235 for 73 Angels 27. Ready for tasking, air to air or deed. RAM 6-1, radar contact. We have four targets to the east, but they're engaging Cowboy Flight. If you are able, try to clean up remaining SAM systems. RAM 6 will focus on deed. Python Flight, RAM Flight. RAM lift up. Vi fick två förluster, så inte haft möjlighet att få ner koordinater tyvärr. Uppfattat, har ni sett om det finns några rökpelare eller sånt vi kan gå på? Tyvärr har vi inte sett någonting. Vi har gått på för hög höjd för långt bort. De som är i området som jag kan se bor. Uppfattat. Vi blir spikade av en SA6 just nu och då är vi 34 miles ifrån Waypoint 1. Där släcktes precis SA6. Ja, vi har inte vapen att kunna agera längre. Vi har skjutit 4. Vi tror vi har träffat 4 också. Inte 3, men vi är väg tillbaka in till. Python 5-3, go ahead.
Vi är på väg in till Intervju 17 kanal 3. Vi har uppfattat kontakten som Intercity Approach på 262. 262 Intercity Approach till Python 5. Python channel 262 push. Magic, contact 901, picture. Magic, contact 901, picture 243. Contact 901, channel 1, radio check. Contact 901, they're reading a fire. 901. And contact 901, picture. Contact 901, picture clean. 901. Pull up, pull up.
RAM 6-1, Mudspike, SA-6, Mudspike, SA-6. Attack 901 from fighter control. Attack 901, I got one target heading 125, 83 miles, flight level 290, flanking right. 901 copy, and 901 suspect high value target, please confirm. Yes, that's our suspicion to fly heading 170 to intercept. 170, copy, 901. Contact 901, locked group 125-80 at 29,000, high size target, suspect high value, A50 mainstay. Contact 901, yes, that is your target, clear to engage. Clear to engage, 901. From RAM 6-1, reported SA-6 side seems
seems to be down and smoking, moving helicopters in the area. Are these helicopters friendly? Friendly helicopters, friendly helicopters. Affirm, RAM 6-1. RAM 6-1, this is fire control. We have Chaos 2-1 in the area and Dodge 1-1 inbound. Affirm, RAM 6-1. Dodge from board. Dodge. Hur stor var den där konvojen som ni hade hittat där? Ja, rätt stor. Det var tydligen fast samtidigt. Har du uppfattat att vi fortsätter leta konvojen? Har ni sett någon konvoj eller någon fordon som rör sig? Negativt på den. Har du uppfattat på dig? Check 901, report radar contact. 901, radar contact. Contact 901, target is 41 miles away, Angels 290, flanking right, clear to engage. 901, picture same, tell me, clear to engage. Hatais flygplats har sett fyra stycken skuttlång launchers, tre stycken pansar av oidentifierad typ. Finns det helikoptrar i området där eller är det mål för oss att gå på? Lever det så kan ni ta det.
6-1, dialingen. Ramp från Fire to Control, bara för att ge respons på ett senaste här då. Vi har två helikoptrar, två främre helikoptrar, de är 13 miles sydväst om Hantai, så att ni är närmare. Vi cirklar runt och släpper det vapen vi har. Vi är inte riktigt bestyckade för så här kraftiga fordon, så det blir vad det blir. Ja, det är uppfattat. Point check 901. Point check 901, go ahead. Point check 901, confirm picture still clear. Picture still clear, point check 901. Copy, point check 901, Fox 3, tanks 8 on target. Roger. Contact 901, request QDMI, Lanaka. Contact 901, fly heading 270. 270, contact 901. Contact 901, Larnaca is 206 miles away. Will you be able to make it or do you need a diversion? Plan is to go high speed, Mach 2.4 or greater, and aim for flight level 1000. Flight level 1000 approved. If you change your mind, Beirut is available at heading 245 at 118 miles.
Heading 245, roger, diverting bail at Panzer 901. And Panzer 901, request high speed over populated area. High speed approved, Panzer 901. Speeding ticket confirmed, Panzer 901. Like 901, for your information, we have lost radar track, so you are on your own until we have you inside again. 901, copy. Okay, master for Fat Crow. Okay, master. Jag tänkte bara kolla hur status är på uppdragen. Det verkar vara lugnt upp i luften och jag vet att Python har flygit hem. Pontiac 901 är på väg hem också. Har du uppfattat den typ på klockan? Vi letar bilkonvoj här men hittar inte sett. Men jag tror vi ska börja avbryta här om en. Har du uppfattat? Ska jag börja skicka hem Cap Python nu? Ja, det går bra. Skick i, kan jag göra RTB på första. Det är alla som är beredda på er. Har du fattat Cowboy 901, do you read? Cowboy 1, RTB. Cowboy 3-1, vectors for Incirlik, heading 310, 70 miles. Cowboy 3-1. Panzac 901, passing Mach 2. Panzac 901. Fighting Control 4-8 here. Voice search unsuccessful, we are RTB. Four eight, roger, fly heading 315, Christian, 310. 310, 4-8. Fighter control, RAM 6-1, RTB, courage. RAM 6-1, roger, are you heading for the boat or inside it? Courage is the boat. Roger. And fighter control, RAM 6-4 is hard to be to the boat. RAM 6-4, roger. Contact 901 approaching Mach 2.5, initiating climb. Contact 901, no contact. 901, copy flight level 700, climbing flight level 1000. Contact 901, contacts report Beirut is attending 265. 265, copy 901.
Cowboy 3, descend to altitude 5,000 feet, contact Celic Approach 262. Cowboy 1, copy. Delta 6, 901, flight level 800, descending in altitude. Copy. Contact 901, affirm, correction, roger, report heading. 901, heading 270. 270, roger, fly heading 265. 265, 901. Cowboy lämnar 243 för intäck. Contact 901, fly heading 270. 270, 91. 4-8, contact and scenic approach, 262. 262, 4-8. Cabo flight, radar contact, fly heading 290, correction, 290 for vision approach runway 05, report fit inside. Cabo 1. Insert a approach 48, the J5. 4-8, incident approach, radar contact, fly heading 300 for incident approach. 300 for it. Cowboy 3, descend to 3,500. 5,000 feet descending, request overhead. Cabo 3, we have Interlink inside. Cabo 3, runway 05, clear vision approach. Contact 901, clear the vision approach, Beirut traffic, you may choose whichever runway you want. 901, copy. Cabo 3, negative pattern is 4. Okay. Cabo
number 3, cleared visual approach, left hand circuit reports turning base. Occupied, stand by for landing clearance, continue approach. Cowboy flight, runway 05, clear to land. Copy. Runway 05, cleared visual approach. Cleared visual approach, runway 05, boy. And for your information, the tower is closing now. Good night. Tack och godnatt, boy.
altitude. Altitude, altitude. Thank you.
ut och skjuta raketer när vi väl hittar konvojen. Vi fick kolla några civila fartyg först. Vinden plockade raketerna i princip, så att även om man höll upp raketerna så när man tappade fart närmare fartygen så väckte de av i vattnet. Men sen var vi ner och laddade om och Lash tog robot 15, vilket vi sänkte ett fartyg med. Ja. Så att, ja, men det var kul. Det var riktigt kul. Nice. Intressant att flyga i sån här vind. Precis, intressant. Ja, jättebra. Cowboy, hur gick det för er? Det gick bra för oss. Vi sköt ner x antal flygplan och vi gjorde vårt jobb helt enkelt. Och sen efter ett tag så var det hur lugnt som helst och alla flighter behövde inte mer cap, så då åkte vi hem och landade. Nice. Och vi samarbetade med F-15 flighten och det gick jättebra. Grymt. Tack så mycket. Viper hade vi inga. Python. Det var inte båtkillarna va? Nej, det är 16. Ja, precis. Jo, vi kom iväg ganska sent. Vi trodde vi hade väldigt mycket tid på marken. Eller det hade vi egentligen. Men sen flög båtflygarna. Kom iväg snabbare än vad de skulle. Så att vi var väl 10 minuter sena. Men det spelade inte så stor roll. För deras tals skulle ändå glida in över Turkiet där ganska länge. Men vi blev lite överraskade av en MiG-29 som kom in, som hade lyckats manövrera bort alla andra flygplan och kom mot oss och sköt ner mig och Knugge ganska omgående, så att vi vår plan gick inte alls helt enkelt. Vi behövde ju ha minst 3 för att kunna triangulera mot S-poddarna, och tanken var att vi skulle lämna koordinater utifrån det till Ramflight för att de skulle kunna göra deed sen när vi var klara med att skjuta Harms då. Yeah. Men Grumpy och Punjab fortsatte in och sköt de Harms de hade med sig, slog väl ut, vad tror vi, 2 eller 3 SAM-system va? Ja. SS6. Vi träffade 3, men rätt dog inte. Det fortsatte skjuta. Det stängde ner ett tag, sen startade upp igen som det ser ut när vi tittar på TACU. Men 3 ja. Stycken. De minskade 2. Ett var förmodligen inne i Syrien, men de låste på oss och då sköt vi dem. Rimligt. Vi ska flytta dem lite längre. Det är inte meningen att de ska vara i vägen. Liksom. Nej, de var inte i vägen. Det var fullt rimligt. De låste och då sköt vi på dem. Det är inte mer så. Däremot så jo, vi kan tillägga att Punjab sköt ner den där MiG-29 som överraskade oss. Och sen när vi tog det andra samsystemet, eller det tredje, då var vi påhoppade igen och tog han den också. Sen fick han blå skärm precis över en Cyrillic, så att jag var den enda som landade av 4. Ja, hårt. Bra. Båt. Merman är uppe? Nej? Nej, han har nog inte kommit än. Vi väntar med Ram då. Sting hade vi ingen. Bor, hur gick det för oss? Ja. Vad säger ni? Det gick väl alla på att säga. Men vi hittade. Hallå! Tjena, Mema. Hittade igen. Nej, precis. Vi gick ut till väntläge. Det har varit jävligt nervösa. Det började trilla flygplan till höger och vänster om oss. Vi var lite på helspänn. Sen gick vi in och började söka av från hamnen mot vad vi förmodar var deras väg över liksom, mot Syrien. Hittade inget. Sen hittade vi ju SA-systemet till slut. Gallo gick in och vad heter det? Kamikaze. Baitade lite. Ja, precis. Baitade, kan vi hittade en position. Hittade, ja, precis, ja, du överlevde ju. Och sen skickade vi koordinaterna för det. När vi väl hade fått bekräftat vad det var. Och samtidigt så kom Dodge, eller om det var Chaos, in och bekämpade fullt på samsystemet. Det gick ju. Så då på det vi att det var förstört också. Sen hittade vi en annan, hittade Gallo en annan konvoj.
Men det såg inte ut att vara rätt, för det var inga lastbilar där. Så vi hittade inte riktigt konvojen. Vi får se hur det gick för Dodge sen, om de hittade det inte. Men skrev du vilken sorts konvoj det skulle vara? Ja, skulle du T90, några T90 och sen lastbilar enligt bilderna och vad som stod. Okej, okay. Det var synd. Så det var inte riktigt rätt. Kom ihåg, vi hittade det. Mm. Men vi hoppar tillbaka till blöta folket då, höll jag på att säga. Ram. Bortblåsta folket. Ja. Vi har landat. Landat. En av fyra landade. Ja, en av tre kanske vi ska säga. Det startade väl ganska bra. Vi kom iväg lite senare än tänkt på klockslaget. Troligtvis hann väl servern med och snurra en liten stund innan vi kom in. Så därför blev det lite kort om tid. Vi lyckades köra ikapp lite tid i alla fall på vägen dit. Gjort slut på mycket bränsle. Vi kom fram till waypoint 1. Flög in mot våra nya waypoint som vi hade satt upp, som vi släppte talls ifrån. Vi började göra det, samtidigt så fick vi lite spikes ifrån lite fientligt flyg. Vi hade hört att lite cupflighter hade blivit överflyttade till AWACS, så vi brydde oss inte i det någonting, utan vi körde på med vårat. När vi hade släppt tredje rundan med tald, så då hade vi en massa MIG väldigt nära oss. Så två flygplan blev nedskjutna. Två stycken överlevde. Vi flög hemåt. Ett flygplan tankade. Ett behövde hem för att hänga nya vapen, men det blev lite datorstrul, så det blev ingen omstart där. Två flygplan startade om. Vi flög in mot land, skulle leta samsystem på marken, men det samsystemet som vi fick koordinater på, det var redan bekämpat av helikoptrar när vi kom dit. Och sen flög vi runt, tittade lite på Hatay, men vi hade inte rätt vapen för att skjuta mot de grejerna som stod där. Så sen flög vi hem och brottades med vinden. Just det. Mm. Bra. Tackar. Pontiac? Ja, vi startade mitt uppe i det här kaoset. Och vi hade båda två buggat upp massa mål och sånt. Men i och med att det var så kaosartat att situationen uppstod från ingenstans, så tänkte vi liksom att någonting måste ju ha blivit fel, så vi vågade inte skjuta, så vi väntade på VA, alltså jag gick in så nära så vi skulle kunna få VID, och när jag fick det på den första MiG-21 så sköt jag, men sen sköt ju någon annan ner oss då, så vi startade upp igen och stack tillbaka, men då var fighten över i princip, så vi lullade runt lite och sen sköt jag ner Mainstein och skickade 8 AMRAMs på en Mainstay. Det blev splash, som tur var. Vilken jävla tur. Ja. Ja. Och så, varför vågade hon inte skjuta där i början? Vad var det som gjorde att de kom för nära från början, eller vad var det som var konstigt? Ja, det var nu, alltså triggern där gjorde ju att det blev, jag antar att de var spånade väldigt nära. Alltså de spånar liksom inte innan kusten eller så och kom på avstånd, så Fredrik kan ju liksom inte ge oss någon, Fredrik han hade nu ropat någon picture på några som låg längre bort, men sen helt plötsligt uppstod det här och jag flög ju en Fleming Cliffskärra nu ju F15 och där, alltså jag tänkte så här liksom, jag vet att man kan lita på IFF:en i den, för att den är så enkel så att den visar liksom alltid. Ja. Prickar och rektanglar. Men Det ska ju inte spåna några plan vid kusten. När det är ju så att när vi flyger in över där, då spånar ju
kappen. Men de spanar ju långt, ganska långt bak. Men jag kan ju flytta dem ännu längre bak om de tyckte att de kom för snabbt. Nej, men det var liksom bara mest att det var så här, man vågade inte. För det jag absolut ville undvika var ju att skjuta ner någon av de egna så de skulle slippa starta så här. Så därför tänkte jag, skitsamma, jag tar risken, eller vi båda två teoriken då, gå in närmare istället. Men i och med att det var en IR-strid så var det liksom, ja, det blev så bra. Ja. Men hur funkade det med att flyga FC och E i samma då? Funkade det? Skitbra. Ja, grymt. Helt klart. Riktigt nice. Vi just pratade soppa innan. F-16-gänget hade 8000 och jag tyckte jag hade mycket när jag hade 18,5 kvar efter att ha flugit en stund. Men sen kommer ju Micke här med sin Strike Eagle och har 27,5 tusen pounds kvar. Liksom, efter att ha legat på EVK i typ 5 minuter. Är det imponerande? Ja, det är bra. Ja, ja. Dodge? Kanske ska köra Dodge. Jag vet inte hur mycket ni flög tillsammans, men Dodge och Chaos? Vi höll hand hela vägen. Ja, men då så. Och jag kan ju säga att flyga när det blåser så där, det var ju en upplevelse. Det var lite för mycket kanske. Kan ju backa av lite grann. Fortfarande har inte sant vind. Ja, det var ju så fort vi började bromsa in så blir man ju som en vindflöje på kyrktornet. Okej, okay, ja. Vi flög ju ner till Hamstaden där. Vi såg att det brann en del. Sen flög vi in den här vägen som gick från Hamstaden över till östra sidan av bergsmassivet. Ja. Jag tjuvkikade lite minut på TacView. Vi var ju nästan uppe på den här konvojen utan att se den. För att den låg lite mer norr om oss. Men okay. Vi letade runt, eller jag störtade av en annan. Jag landade för att söka av, för att kunna stå still och titta. Och när jag startade så blåste jag snett, så jag slog av en rotor då, så att jag startade om. Right. Chaos och Dodge 2-an rensade ut ett SA-6 Nesto plus då Hatay flygplatsen. Men jag tror nog att Syrien har nog kärnvapen just nu, eller plutonium. Ja. Yeah. Sen tog vi då över Hatay flygplats med två helikoptrar, så att den äger vi. Snyggt. Och ni landade där också. Ja, då så. Jajamän. Perfekt. Ja, men det var alla. Då har vi fått lite uppdrag tekniskt att pilla på. Vad tyckte ni generellt om uppdraget? Är det något ni skulle ha velat ha justerat? Om vi ska flyga igen, vad ska vi göra bättre? Vad var det som var störigt? Det är extremt svårt att hitta fordon i bland tät skog. Mm. Svårt att hitta fordon, ja. Vi kanske kan lägga in JTAC eller något där, så man får lite mer koll på vart de är någonstans. Ja. Mm. Jag tyckte andra uppdraget var bra. Men jag vill kommentera en sak när det gäller radio. Ja. Att det pratas lite för mycket samtidigt. Ja, just det. Ja, ja. Alltså grejen är att man går in på en frekvens, ska man lyssna av i en 5-10 sekunder innan man sänder. Och så måste man komma in i matchen om vem som har turordning på att sända. Mm, ja, men det är väl för alla. Absolut. Bra tänk. Det finner vi alla tänker på. Det är en sån här bra. Om vi ska, om ni såg den där kanske ATC-briefingen som våran kära Fredrik skickade upp. Jag undrar om vi inte ska kolla med om man ska lägga in där också hur man ska bete sig när den går in på. För den går igenom pratet vad man ska säga, det är bra. Men också just hur man förhåller sig till att prata på en kanal och så. Mm, ja, men bra feedback. Något annat? Fungerar våra motmed, eller vad heter det? Decoys. Ingen aning, jag har inte tittat på attack, för den har typ precis landat. Är det någon annan som har sett vad som har hänt? Är det F-18 som hade det? Eller? Ja. Ja, precis. RAM hade det. Hur såg det ut för dig när ni tittade med HTS-en? Kom det upp några grejer? Jo, jag blev ju bortsprängd ganska omgående. Aha. Så jag hann inte se så mycket, men de tändes upp ganska långt in faktiskt, troligen SA6 ända in över Syrien.
fick vi upp ganska mm. omgående när vi var väldigt långt ifrån. Vi var säkert 50-60 miles därifrån. Mm. Okay. Så det såg ut att funka. De dök upp rätt tidigt och vi fick bra låsning. Det var bara synd att den där miggen kom emellan så vi inte hann få ut några koordinater på. Ja, man måste ju hålla koll i luftrummet, va? Ja. Vi satt ju heads down, fullt fokus på HTS-podden, tänkte det där tar kappen ta hand om, men Ja, precis. Jag tänkte komma till det också. När vi kom fram till Waypoint 1 så då var vi hade en fientlig kontakt 80 miles ifrån oss. Har jag för mig, och efter som vi hade hört att kappen var i närheten av oss också, så då la inte vi någon vikt vid det där. Vi släppte våra talts ungefär 5 miles ifrån Waypoint 1 ungefär, och sen låg vi och cirklade där, så vi var ju aldrig inne över land utan vi höll oss över vattnet hela tiden. Men redan när vi släppte de första så då fick vi lite spikes av både MiG-21 och MiG-29. Och jag undrar om det var då att de blev inspånade ganska nära egentligen. Så kan det vara. Ja, alltså de spånar ju en bra bit in i Syrien, men så fort någon nuddar kappområdet liksom, då får ju deras AWACS nys om oss. Så då kan de ju komma ganska nära ganska fort om det är någon som slarvar in i området fort. Sen är det väl som Breadmaker skrev här i hans debriefing också, att Paltsen dök upp som egna tracks i LOT-ATC, gjorde att han hade svårt att se. Och det var ju det vi fick ju vetskap om den här miggen, alltså när den var väldigt nära oss. Vi skulle ju självklart kunna haft bättre koll runt oss också. Men vi räknade nog lite naivt med att, att någon hade koll på fiendejakt. Det var inte full kapp. Det var meningen att fler skulle ha det. Men det blir ju lite så när man flyger så här och man har en specifik uppgift att göra. Och det är ju svårt att hålla koll på radarn, alltså luftradarn, samtidigt som man släpper markvapen. Det är väl det som ställde till det. Egentligen så skulle ju kappen ha varit upp först och ligga där redan innan alla andra gör någonting. Mm. Det var lite spännande. Men då behövs det ju mer med planering i förväg, så man vet när kappen har planerat att vara på plats, så man vet när man kan börja göra saker. Ja, men det kan vi ju fundera över. Bra, det ska vi ta med oss. Klockan börjar bli en del här, den är 10:30. Så att, om det är någon som vill kolla TACU så stannar jag och visar en TACU. Annars så tänker jag att det är fritt fram och lämna. Har man mer feedback så är det bara att skicka på. Ja, tack för uppdraget, det var kul med lite vind kan jag tycka. Ja, kul. Kanske vi kan dela tillbaka det några kronor så. Lite väl häftigt kanske, men det var kul med vinnare. Ja, bra uppdrag tycker jag. Mycket bra. Ja, tusen tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag stannar gärna kvar på TACView.